Det var en fin gavel du har. Ja, jag har gjort den i HTML. Ja, jag jobbar ju som kommunpolitiker då i lilla Staffanstorp nere i Skåne, och nu efter den här Anna Lindgren så hade vi ett litet möte. Och då ville en av killarna på kontoret, en kollega som han tyckte vi skulle hedra henne genom att döpa en gata efter henne. Och då var jag tvungen att invända för att vi har redan Knivgatan i Staffanstorp. From the director of Blood Plus Kill. A science project that went wrong. They're coming. A threat to the world. A final battle. My God, it's The Clash of the Titans. I order you to send in the Marines. We must mobilize all our forces at once. Consider it done. You can't reason yourself out of this. Why not? Why can't I?